Där löser Strandberg genom att sitta ganska stilla. Det saknas lite höjd i Sjögrens avslut förstås, även om det är bra gjort att rädda den. Så det var nog krävt ytterligare precision från Sjögren för att överlista Strandberg i det där läget. Bolin mot Parsjö, Växjös första straff. Växjö ledning i straffledningen. 1-0 via Bolin. Som höll på en bra stund. Men sen hittar det där låga avslutet. Inte längs golvet fullt ut. Där var det nog stängt. Men ovanför handen åtminstone. Fram till Växjöledning. Filip Eriksson. Nästa straffskytt. Låt två straffar i kvartfinalspelet. Missade båda två. Annars en erkänd duktig straffskytt. Säkert i mål. Det där rappa avslutet som vi pratade med honom om i pausen. Bär frukt här. Uttagbart in till stolpen. 1-1. Sammanlagt 5-5. När Växjö skickar in ett lite överraskande namn möjligen. Emil Ny gjorde SSL-debut under säsongen. Målskytt i sitt första byte då. Spelen delar i semifinalspelet. Nu tar han hand om Växjös andra straff. Några flinka dragningar, men Parsjö följsam. Den här högerhanden ska man väl inte gå mot den här kvällen. Den har varit rapp som tusan vid mer än ett tillfälle. Tobias Gustafsson är nästa straffskytt. Ett mål och en miss mot Linköping och hans facit. Strandberg som gör att den här bollen sticker väldigt högt över. Strandberg med ytterligare räddning. Och Växjö har chansen då att via Eckengren återta ledningen i den här straffläggningen. Men då krävs det mål från nummer 91, Marcus Eckengren. Men Parsjö är lika vass som Strandberg var alldeles nyss och hänger med i sidled för att rädda den där. Ja, det är målvakten och straffläggning så här långt. Bolin och Eriksson får visa med mål, men trots att han har sittandes där Parsjö så han styrka och hänger med över. Rasmus Andersson, nästa straffskytt. Gjorde mål i båda straffläggningarna i kvartfinalserien alltså. Fjärde omgången. Parsjös högerhand har talat, men Strandbergs vänstra detsamma.
Ny räddning från den finska målvakten. Och nu ska Folkesson Erlman. Tar han om Växjös fjärde straff. Ganska anspänt på de båda bänkarna. Och Parsjö tar sig an Folkesson Erlman. Och den här sista dragningen. Ja, det är Sylvas. Då öppnar han hela målet, Folkesson Erlman. Nysignat kontrakt häromdagen. Och med en straffomgång kvar. Leder Växjö. Med 2-1. Vad gäller antal straffar som passerat mållinjen. När Sundstedt behöver göra mål för att hålla Storvreta kvar i det här. Kyliga ner Sundstedt. Rullar in den där efter att fått Strandberg åt fel håll. Lite grann samma som Folkesson Erlman. Men med annorlunda avslut. Längs golvet eller? Ja, han lyfter ju på benet där Strandberg. Som gör att den där går in. Storvreta utjämna. Men Växjö har en straff i handen. Och den ska läggas av Manuel Mauro. Gör han mål. Växjö framme vid 2-2 matcher. Annars går det vidare. Han är på den Parsjö. Den trillar in ändå. Väldigt mycket arm.